Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Säga dig så tänkta produkter. Länk finns i beskrivningen för alla coola gamers där ute. Vill ni alla coola gamers ut och köpa helt snygga gamingglasögon och coola, kolla då i så fall in No Scope Glasses. Och länk finns såklart i beskrivningen för alla coola gamers där ute. Hej och välkommen till Donkey Kong Gaming XDRB. Idag så tänkte jag helt enkelt att få in en video på min kanal där jag tänker berätta varför jag började med YouTube helt enkelt. Och jo, jag har ju många år gillat att kolla på YouTube helt enkelt, på andra bra YouTubers. Vi kan ta några exempel. Som till exempel så har vi ju KSI, och så har vi Enzo HD och så några fler liksom. Och det är delvis många av dem som inspirerar mig till att börja med YouTube själv. Jag gillar som sagt både FIFA och gaming överhuvudtaget, så det var därför jag valde att börja med YouTube själv. Då är det dessutom vill förändra någonting också, och eftersom det alltid är ett tjat att det inte är så populärt att tjejer går igång med YouTube, så jag ville helt enkelt ändra på det helt enkelt och göra en YouTube-kanal för alla helt enkelt på min kanal, eftersom jag ändå är tjej och gillar spel och ja. Så därför gjorde en YouTube-kanal för att både tjejer och killar ska kunna kolla på mina videos helt enkelt. Och då har jag som sagt valt ut de spel som jag tycker är roliga på min kanal helt enkelt. Så det går lite efter det, men det är inte alltid som folk säger vad de vill säga heller. Så och ja, när de inte gör det så väljer jag helt enkelt att gå min egen väg helt enkelt och väljer det som jag känner att jag vill spela. Och sen om folk gillar det eller inte, det kan inte jag göra någonting åt, utan jag gör helt enkelt YouTube och videos för att det är kul helt enkelt. Och jag gillar att hålla på och redigera videos och spela spel helt enkelt, så jag gör saker och ting för att det är kul och även på man läser en hel del på efter ett tag. Även om man inte kan saker alltid i början, så lär man sig efter hand helt enkelt. Så det är i så fall alltid det som jag tycker är viktigt när man går med YouTube, att man ska kunna vara sig själv. Och jag är alltid mig själv när jag gör mina videos och försöker om det går att vara rolig också. Men ja, jag gör som sagt videos på mitt vis och jag älskar att göra YouTube och älskar att dela med mig av mina videos till andra tittare helt enkelt, och hoppas på att jag ska få bra visningar. Men ja, det är väl det som det är varför jag gillar att hålla på med YouTube helt enkelt. Men jag har ju några favoriter till helt enkelt som också inspirerar mig till att jag ska börja med YouTube, och det är ju typ Trust, FIFA och Vilvandes och alla med helt enkelt, som också fick mig att börja med YouTube helt enkelt. Så det är faktiskt lite av det som gjorde att jag ändå vill börja med mina favoritspel och YouTube. Visst, jag kanske inte spelar FIFA just på min RPG-kanal, utan det är mest RPG-spel på den kanalen. Men det gjorde ändå att jag ville börja med YouTube ändå, för jag tycker
Ja. Nu har jag inte haft något speciellt mycket och göra sen jag slutade med musiken helt enkelt, så då blev det ju att då valde jag något annat helt enkelt, och då blev det att jag blev det YouTube helt enkelt för min del, som jag alltid jag har velat gjort och hållit på med, och ja, det gör jag nu helt enkelt. Så jag hoppas väl att ni tyckte den här videon var ett intressant, då jag bara ville prata lite kort om varför jag blev med YouTube helt enkelt. Så om ni vill se mer videos från mig får ni hemskt gärna trycka på like-knappen och så prenumerera på min kanal och följa mig på Twitter och Instagram helt enkelt. Så ja, men även på Hitbox och Twitch då, där jag kommer streama ibland, så syns vi helt enkelt i nästa video. Så får ni ha så bra tills dess. Så hej då.